Och vinnaren är... The Ciliacus Quartet! Violinisten Cecilia Ciliacus vann en Grammys redan år 2000. Nära 25 år senare nomineras hon med sin kvartett för ett album i verk av framförallt nordiska kompositörer. Inte minst pionjären Amanda Mayer-Renken. För Cecilia blir detta hennes sjätte Grammys och för cellisten Kari Raitanen en tredje. När de nu tar emot pris i kategorin Årets klassiska. Fantastiskt. Vilken ära att få ta emot en Grammis för Ciliacus-kvartettens debutskiva. Först vill jag tacka geniet bakom DB Productions, Erik Nilsson. Min ödmjukaste tacksamhet till kompositörerna Amanda Mayer, Edvard Grieg och Julius Röntgen. Tack för att ni skrev den här musiken. Fantastiska musiken som nu cirka 150 år senare hedras av en Grammis. Och sist men inte minst vill jag tacka mina kära kvartettkollegor. Ni är de bästa som finns och jag ser fram emot många år tillsammans i kammarmusikaliska tjänsten.